Ja, då börjar vi med makro, en liten värld. Eller kanske egentligen att det är en stor värld. Den här helgkursen, fredag, lördag, söndag, kommer gå av stapeln 3-5 september. Och vi kommer vara på Bergianska trädgården utanför Stockholm. Och det är ju ett perfekt ställe att vara på med ett ganska litet område där vi har enorma möjligheter till att skapa bilder. Det finns liksom allting där. Och det spelar nästan ingen roll vilken tid vi är där, utan där kan vi hitta, alltså vi kan fördjupa oss i färger, i former, insekter, blommor, blad, abstrakta bilder, konstnärliga bilder. Ja, det är egentligen bara vår egen fantasi som sätter gränser. Och naturligtvis under en sån här helg så kommer vi också ha tid med bildredigering och diskutera våra bilder. Och jag kommer dela ut fotouppgifter under helgen. Det är så otroligt mycket med makro. Och här för att komma otroligt nära så har jag satt på en försättslins och en mellanring. Och jag står här faktiskt med stativ och är inne i den här blomman. Och då bara öppnar sig de här färgerna och formerna. Och ja, det är verkligen en helt ny värld som öppnar sig. Och det här kan passa alla från, ursäkta mig, även om du kanske inte har fotat makro tidigare, då skulle jag vilja säga att en sån här helg är ett ypperligt tillfälle till att komma in i makrons värld. Eller du kanske redan är en inbiten makrofotograf. Ja, då får du en helg av bara det här som du älskar. Att lägga sig ner på backen och bara hitta de här motiven, jag tycker det är helt fantastiskt. Du behöver nästan inte röra dig mer än några kvadratmeter. Men kanske att du blir lite lerig och blöt, men det är det värt. Alltså det finns fantastiska former. Man ser det nästan inte om man bara går förbi. Men när man väl sätter ett makro framför ögonen, då uppenbarar det sig alla möjliga former och färger. Att ha lite grejer i förgrunden brukar vara bra. Det här är ju kanske inte något speciellt motiv. Det är lite blad och motljus. Men som jag tycker kan bli en fantastiskt härlig bild. Eller bara linjer. Former. Det här är ett blad. Eller en del av ett blad. Eller bara en droppe regn. Lite bra saker att ha med sig på en sån här helg. Ja, kamera förstås. Och ett makro. Men om man nu inte har ett makro, ja, men då kanske man har en telezoom och en försättslins. Och en mellanring. Eller man kanske är ägare av ett 50 mm objektiv som många är. Och det kan också fungera bra med en försättslins och en mellanring. Och någonting att ligga på, det är verkligen jättebra. Och ett superbra tips, det är att köpa sådär en 70 cm av en vaxduk. Den går dessutom att vika ihop, rulla ihop och stoppa ner på utsidan av ryggsäcken. Superbra. Ett vitt paraply kan också vara himla bra. För då kan man, om det blåser, så kan man lägga den lite över så att det får skydd med vinden. Man får som en diffusor överallt om det är mycket sol. Kanske en liten reflexskärm. Stativ använder jag ibland, men ganska sällan. Men just om man har grejer lite högre upp och, så att man kanske inte kan ligga på marken. Då kan det vara ganska skönt att ha ett stativ och kunna ställa in. För jobbar man med de här extremt korta skärpedjupen, då gäller det ju att man har det på rätt ställe. Och sen är det om man tycker att man vill, ja, kanske fuska lite. Då har man en sprayflaska med lite vatten med sig. Då kan man få härliga vattendroppar även om det inte har regnat. Och så naturligtvis oömma kläder.
Alltså det finns otroligt mycket i Bergianska trädgården. Det finns olika grönsaker här, några lökar. Och alltså man kan hitta motiv precis överallt där. Om man nu inte kan få med, som i det här fallet, både blommorna och solen, då gjorde jag en dubbelexponering. Så först tog jag solnedgången och sen tog jag blommorna. Och så slog jag ihop det här i min efterredigering. Och det kanske också är någonting som vi kommer kika på om det är någon som är intresserad av det. Det finns väldigt mycket olika ormbunkar där som kan också vara ett fantastiskt fint motiv att bara jobba med ljuset och färgerna och linjerna. Och, ja, det blir lite, man får sätta till fantasin för att kanske nästan se vad det är för någonting. Eller bara ljuset. Att ha ett riktat ljus på någonting. Och lite grann kanske jobba i efterbearbetningen med att mörka ner bakgrunden ytterligare. Underexponerat från början. Ja, det finns massor med olika tekniker som vi kan jobba med. Har vi tur så kanske det är någon sömnig trollslända kvar nere vid den japanska dammen där de brukar hålla till. Ja, och om det blåser och man bara har lite vass, ja, men då kanske man får utnyttja den här vinden och göra någonting utav det som kan bli spännande. Sen är det ju vackert med de här färgexplosionerna av blommorna. Vi tittar på förgrund och bakgrund, man får flytta sig bara kanske någon centimeter så ändrar sig bakgrunden. Man kanske plötsligt får någonting där som man känner att ja, men här följer jag lite för det här orangea som är i bakgrunden. Så fick jag på något sätt en diagonal och det ljusgröna i ovankant och lite mörkare i nederkant. Och, ja, det gäller att liksom bara flytta sig ibland någon decimeter så har man ett helt annat motiv. Eller bara vattendroppar. Och lite motljus med reflexer. Det kan också bli så där lite lagom abstrakt. Eller kanske helt abstrakt. Det kan också vara spännande. Korta skärpedjup och hålla sig till ganska mycket, bara en färg. Det är också någonting som, ja, att man får betraktaren som sen tittar på bilden får liksom ha egen fantasi och fundera, vad är det här? Och man börjar kunna se nästan figurer i bilderna som jag kan fascineras väldigt mycket av när jag ligger där med mitt makro och hittar de här, det är så otroligt små skillnader som gör att bilden blir helt olika. Så finns det ju väldigt mycket olika spännande växter i Bergianska trädgården och det är ju skyltat vad det är för någonting och jag tänker alltid att jag ska vara ordentlig och ta de här bilderna på vad det är jag har fotat så att jag ska komma ihåg det. Men det gör jag ju inte så att det är också ett bra tips. Det kan vara lite roligt att faktiskt veta vad är det jag har fotograferat. Sen kan det ju bli helt annorlunda. Här är bilden då i färg och här är samma bild i svartvitt. Det kan bli fantastiskt att fota natur med svartvitt. Så det är också någonting som vi kommer prata om. Hur kan vi göra här? Är det verkligen så att färgen tillför någonting eller kan det bli ännu häftigare med en svartvit bild? Ja, och några insekter eller några små kryp kanske också kommer att komma med oss hem efter helgen. Det här var sista bilden från Bergianska.